God morgon kära julkalenders följare. Vad roligt att ni fortfarande hänger kvar och gör mig sällskap i denna julkalender. Det värmer mitt lilla hjärta som bultar. Det är ju, går ju med en ruslig fart, ryslig fart heter det väl kanske. Den 17 december. Det är ju lucka 17 som ska öppnas då i Stefan Larssons julkalender och vi gör det väl på en gång. Börja julstäda så du har det gjort till jul. Hur går det, Kina? Är du klar snart? Du, kan du ta köket sen också när du är klar med badrummet? Bra.